Identitet och kön. Viktiga ord. Identitet och kön är två centrala och komplexa ämnen som har en avgörande inverkan på människors liv, samhället och kulturen i stort. För att utforska dessa ämnen och deras betydelser ska jag här presentera tio ord och deras betydelser relaterade till identitet och kön. Identitet, identitet är en persons unika karaktär och självuppfattning, vilket inkluderar både individens personlighet och de sociala och kulturella faktorer som formar denne. Identitet kan vara individuell, nationell, etnisk, religiös eller sexuell. Kön, Kön är en biologisk och social konstruktion som kategoriserar människor som manliga eller kvinnliga baserat på fysiska egenskaper och könsidentitet. Traditionellt har kön betraktats som binärt, men det finns också icke-binära och andra variationer av kön. Genus, genus är de sociala och kulturella förväntningar, roller och normer som är associerade med könet. Det är det sätt på vilket samhället förväntar sig att individer beter sig, tänker och uttrycker sig baserat på deras kön. Könsidentitet Könsidentitet är en persons egna upplevelse och känsla av sitt kön. Det kan vara i enlighet med det kön som tilldelades vid födseln eller skilja sig från det. Könstillhörighet Könstillhörighet avser den grupp eller det kön som en individ identifierar sig som och känner sig hemma i. Det kan vara manligt, kvinnligt, icke-binärt eller någon annan identifiering. Könsuttryck, könsuttryck är det sätt på vilket en individ visar sitt kön genom kläder, utseende och beteende. Det kan vara i överensstämmelse med eller bryta mot traditionella könsnormer och förväntningar. Könsroller, könsroller är de förväntningar och normer som samhället har för män och kvinnor baserat på deras kön. Det kan inkludera förväntningar om beteende, yrkesval, familjeroller och mycket mer. Könsstereotyper, könsstereotyper är generaliseringar och fördomar som associerar vissa beteenden, egenskaper och intressen med ett visst kön. De kan begränsa individens frihet och förstärka ojämlikhet. Jämställdhet Jämställdhet handlar om att ge alla individer samma möjligheter, rättigheter och resurser oavsett kön. Det innebär att motverka diskriminering, ojämlikhet och fördomar baserat på kön. HBTQ+. HBTQ+. är en förkortning för homosexuella, bisexuella, Transpersoner och kler. Det representerar ett brett spektrum av sexuella läggningar, kön och identiteter som inte nödvändigtvis följer den binära könsmodellen. Dessa tio ord ger en grundläggande förståelse för diskussionen om identitet och kön. Det är viktigt att fortsätta utforska och respektera olika perspektiv och erfarenheter för att skapa ett inkluderande samhälle där alla kan leva och uttrycka sin identitet fritt.